Nu är det så faktiskt att jag har varit på Hall, jag har varit på Kumla och jag har varit på Österåker. Jag är inte som delikvent nu alltså, utan som besökare. Och med mig därifrån har jag tagit med mig en av de mest livsfarliga och samhällsfarliga brottslingarna som någonsin har existerat i hela Sveriges historia. Åtminstone säger han så själv. Välkommen Sixten Blixt. Tack så då, tack så då. Ja, varsågod. Det är inget att tacka för. Han sitter nämligen med fotbojor och handbojor på sig. Och det står tre tungt beväpnade vakter runt omkring med AK-5-or. Så att du är alltså den mest samhällsfarliga brottslingen som någonsin har funnits i hela världens och Sveriges historia, påstår du. Stämmer det, Sixten Blixt? Ja, det gör det. Det stämmer precis. Det stämmer precis. Ja, ja. Vill du berätta om vad din brottslighet går ut på? Ja, för det första så gör jag många kupper. Ja, till exempel när jag går på konsumhandlare så tar jag en plastkasse och stoppar den i fickan och så betalar jag inte för plastkassen. Ja, alltså, ja, men du säger att du är väldigt farlig för samhället. Vad är det mer du gör som är så väldigt farligt för samhället? Ja, till exempel om jag går ute i en park där det står beträda i gräsmattan, då går jag in med mina spikförsedda löparskor och travar omkring på mattan. Ja, han verkar ju inte riktigt... Nej, det här går ju inte. Sixten, du måste ju berätta. Du säger ju själv att du är den farligaste brottslingen som någonsin har funnits. Kan du inte berätta om det grövsta, mest bestialiska, blodiga brott du någonsin har begått? Ja, ja, jag vet inte om jag vill berätta det. Då vill jag ha 250 000 kronor till. Fick Christer Pettersson det, så vill jag också ha det. Ja, du ska få 250 000 kronor. Bara du berättar om det absolut mest bestialiska brott du har begått i hela ditt liv. Ut med det, du får, jag har en check här. Varsågod, berätta bara. Ja, jag kommer ihåg det mest bestialiska brott jag gjorde. Det var julafton 1984. Då anställde de mig som tomte på Åhléns i Stockholm. Och så satt jag där. Och så lovade jag barnen en massa julklappar. Och så höll jag inte vad jag lovade. Jag är jättefarlig, jag är jättefarlig. Bind fast mig, plåga mig, pina mig, döda mig. Ja, tack så mycket Sixten Blixt. Jag tror det är bra nu. Vi ska väl köra en liten låt här, tänkte jag, med dig Sixten. Det kan ni göra, det kan ni göra. Men å andra sidan, jag vet inte om vi ska göra det. Men du får köra en liten runda då Sixten. Här kommer trummorna åt dig. Varsågod Sixten, varsågod och kör. Jag är jättefarlig.
Ja, det var ingen vidare bra, men skitsamma det. Det får de köpa, de jävla idioterna. Nu måste jag ha lite alkohol. Alkohol!